Nu kommer jag att visa hur man gör när man skapar ett Google-formulär och också hur man gör för att få svaren på ett bra sätt från sina elever. Då gör jag så här att jag går in på Google Drive och så klickar jag på skapa, och ser man inte här så får man klicka på fler och då står det Google-formulär där. Då får vi upp ett formulär. Första gången ser det ut så här. Där det står kom igång, då kan man få lite information om hur det här går till, läsa lite mer. Men vi klickar ner det, för det är det jag ska visa nu. Här har man lite olika saker att välja. Jag brukar inte ha något av det klickat. Man döper sitt formulär till testformulär Tyresö, kan det få heta. Och så ska man börja ställa sina frågor här. Och en bra idé är att börja skriva namn på eleverna, så att det blir en egen fråga. Förnamn kan vi börja med. Och här kan man välja vilken typ av fråga det är. Och det här är en textfråga, för de ska svara med text. Här kan man välja lite andra alternativ om man vill. Till exempel om man vill ha flera alternativ på frågorna. Det ska vara en obligatorisk fråga. Då klickar jag för där. Då betyder det att man måste svara på den. Klar. Då har vi första. Då ser vi också hur formuläret blir här efterhand. Vi lägger till ett nytt objekt. Det är så man lägger till nya frågor. Klicka på lägg till objekt. Text igen. Och då vill vi ha efternamn här. Det är förstås också en obligatorisk fråga. Så det klickar vi då. Klar. Då har vi förnamn och efternamn. Här skulle man också kunna fortsätta lägga till klass om man har flera klasser som svarar på. Så att man har den här nödvändiga informationen innan liksom de här frågorna som ska vara i formuläret kommer. Men nu kan vi börja med det, för nu är jag nöjd. Jag vill ha förnamn och efternamn, det räcker för mig just nu. Och då kan jag lägga in en text. Eller jag kan ta en stycketext till exempel, om det är en fråga jag vill ställa som det kräver ett lite längre svar. Och då kanske jag skriver så här till exempel. Berätta vad du vet om Tyresö kommun. Den kan ju vara lite längre fråga, va? Här kan jag välja om det ska vara obligatorisk eller om jag tänker att det här är en fråga som eleverna skulle kunna hoppa över. Men jag väljer obligatorisk. Sen kanske jag vill ställa någon fråga med flervalsalternativ. Och då kan jag kryssa i flera val här. Till exempel, hur många personer bor det i Tyresö? Och då kan jag fylla i alternativen här. Mer än 50 000. Och kanske mindre än 50 000. Och då har jag två stycken alternativ här. Och som jag drar ner lite här så säger jag också att den är obligatorisk. Och klar. Och då ser formuläret ut så här på en sån fråga. Att här kan man klicka i det man tror. Och så här kan man fortsätta. Här kan man testa sig fram. Det finns lite olika andra alternativ här. Men det är framförallt de här två som jag tycker att jag brukar ha nytta av. Och vill jag nu ändra någonting så gör jag precis som jag gjorde här. Att jag klickar i det fältet jag vill ändra. Jag kanske har stavat fel på någonting eller vill ändra någonting i frågan här. Då klickar jag på det. Om jag vill ändra det här, då klickar jag bara här i så kommer den upp. Sen är jag klar med allting med mitt formulär. Då kan jag fylla i lite saker här. Här brukar jag också klicka ur allting. Här kan man klicka i beroende på vad man vill ha för inställningar. Men jag brukar klicka ur allt där. Och här kan man om man vill längst ner ändra. Det här är den texten som visas för eleverna när de skickar in svaren. Till exempel, dina svar är nu inskickade till Christer. Nu har jag mitt formulär klart. Nu vill jag på något sätt dela det här med mina elever, men innan jag gör det, och det här behöver man bara göra första gången man gör ett formulär. Sen om man gör nya formulär så ligger det kvar i minnet. Det är att man klickar på visa svar. Och det här är för att det ska finnas en koppling så att de här svaren kan komma till ett kalkylark så vi kan se alla svaren. Och det är bara att klicka vidare, skapa. Det här gör man alltså första gången. Sen behöver man aldrig mer tänka på det. Och då kommer det se ut så här. Nu är det ju tomt eftersom ingen har fyllt i någonting ännu. Men vi ska testa hur det blir när man börjar fylla i. Man kanske också vill titta hur formuläret ser ut nu för eleverna.
Då klickar man på se formuläret live. Och så här ser mitt formulär ut. Och är jag nöjd med det, då kan jag ju använda det här. Och då ska vi se, nu ska vi göra det här fönstret lite mindre så man kan se. Då ligger ju adressen i adressfältet här uppe. Då kan jag bara markera det. Så. Och kopiera genom att trycka till exempel Ctrl-C som är för att kopiera. Och sen Ctrl-V, alltså klistra in i till exempel ett mail till eleverna eller på någon klassblogg eller på någon hemsida. Eller där man nu vill sprida den här länken så att eleverna får tillgång till den här länken. Är vi nu nöjda så kan vi testa här hur det funkar. Jag fyller i. Här har Lasse Svensson svarat. Vad vet han om Tyresö kommun? Det är en kommun strax utanför Stockholm. Det vet han. Han tror att det bor mer än 50 000 där. Och så skickar han. Då ser det ut så här. Ditt svar är nu skickat till Christer. Så, då stänger Lasse ner det här. Och när jag som lärare sen vill gå in och titta på det här, då går jag in i Drive på min enhet här. Här har vi testformulär Tyresö. Det här ligger likadant som alla andra filer du har på Drive. Och testformulär Tyresö, det står svar efter det här, men det syns inte. Vi kan lägga det som en lista istället så syns det bättre. Här är själva formuläret, här är svaren. Och det här uppdateras efterhand när varje elev har fyllt i sina svar. Klickar jag där så ser vi Lasse Svenssons svar. Här kan man också testa och dra lite på olika sätt i de här. Om man vill ha dem i lite olika storlek så där. Man kan också trycka här. Nu har vi inte någon, nu har vi inte flera, men trycker man här kan man få lite mer att välja på. Som till exempel om man vill ha i bokstavsordning kan jag klicka där och välja sortera från A till Z. Nu hjälper inte det som jag bara har en person här. Jag kan också, om jag markerar den här, trycka på format och klicka på radbryt text. Då får jag det så här, för blir det längre texter så syns inte de annars. Så det är också en bra grej att göra. Jag hoppas att ni har nytta av den här guiden nu när ni ska göra egna formulär. Och ni vet att ni kan alltid höra av er med mig så kan jag komma ut på skolorna och hjälpa till. Eller hjälpa er via mail.